trekking into windy, impenetrable forests. That's where I'm taking you. Yeah. Hope you like it. If you don't get lost there. So before you go for the trekking, can I have your credit card, PIN number, car keys, house keys, and everything? No liability. No pets, no wife, no children. If you're not beaten up by the gorilla, silverback. Den här skogen. Det här är ju Windy Impenetrable National Park. Otrolig växtlighet här. Och det här är en av de äldsta skogarna i Afrika. Och det är faktiskt den artrikaste skogen. Mängder av växter. Och här finns det också många djur. Vi är förstås här för att se bergsgorillorna. Men det finns många andra apor här. Det finns små hjortar, det finns dikers. Det lär finnas skogselefanter och bufflar som också bor här uppe. Många fjärilar och fåglar. Och så finns det faktiskt en del djur som man ännu inte har satt namn på. Så det är otroligt spännande att bara vistas här. Men förstås är det gorillorna som är den stora anledningen varför vi har kommit hit. Nu är det pirrigt i magen, men det ska bli jättespännande att få träffa ytterligare en grupp eftersom jag var här för 2 år sedan och träffade en annan familj. Så vi får se vad denna dagen ger. National Park. Och vi har vandrat här på förmiddagen och nu har vi träffat Ushagora-gruppen. Och det är en grupp på 22 gorillor. Och här sitter en av dem. Det är en unge. Han sitter och smaskar i sig här. Det finns ungefär 360 gorillor här i Bwindi, i det här området. Och det är alltid lika underbart att träffa dem. Det är värt det, lite svettigt. Det har regnat lite grann här, men det är helt underbart att vara här, tycker jag. Det här är en liten unge. Silverryggen är någonstans i närheten. Det är han som bestämmer. Så vi får ta det lite försiktigt så han inte blir sur. På natten så sover de. De sover på marken. De bygger som ett slarvigt byggt fågelbo på natten. Och sen sover de där. På morgonen när de har gått upp då, så bajsar de i bot. Och det är så spårarna då som hjälper oss. De ser vilka bo som är använda. Man använder bot bara en enda gång då. Och sen så vandrar de iväg på morgonen när de vaknar. Och så äter de och äter och äter och vilar lite. Och så äter de igen. Sen går de och lägger sig. Man vet att de äter mer än 60 olika växter här. De kan också ta myror och ja, faktiskt kan de äta upp sina döda bebisar också.
Här är våra nära släktingar. Gorilla Berengi Berengi har fått sitt namn efter den faktiskt vita man som dödade den första gorillan. Det var 1902. Så lilla gummar. Det fridfulla varelser, verkligen. Gentle giants, vänliga jättar. Även om den här inte är så stor. Men pappa, han väger över 200 kilo och han är över 2 meter när han ställer sig på bakbenen. We have 2 babies. How lovely. Shibande med hennes 2 små ungar. Och Shibande betyder hon som har platt huvud. Och hon har verkligen platt huvud. Och så har hon sin lilla, lilla unge på ryggen där. Och sen har hon den som var lite äldre som gick framför henne där. Helt underbart. Ja, vårt besök hos bergsgorillorna är slut för den här gången. Det var mitt 47:e besök här faktiskt hos gorillorna. Alltid lika underbart varje gång. Jag har inte sett det innan, men så det var, ja, det var fantastiskt. Ja, de gick med ungarna på ryggen och nätterna så där. När ungen kallade på mamman och hon drog henne till sig, så åkte upp med henne på ryggen. Det var mäktigt att säga.